I'm trying to stop him. You saw those shadow things trying to kill me, right? Ja. I bet he got along with them just fine. Men fan, är du blind? Är det fel på kameran? Kom igen, släpp in mig. Yes, äntligen. Kom igen, öppna. Kör ingen. Ligger den här inne då? Och hemma säker. Man är typ säker där. Fan, nice. Talk to Dr. Meadows. Hon är såklart här uppe. Inte den på att hon känner sig så jävla... Nej. Jag längtar för att träffa dig. Det är jätteroligt. Egentligen så var det bara så att vi jagade av psykfall, men vi var tvungna att gömma oss här. Men ja... jag vet inte. Okej. Tell me more about the signal. Oj, jag råkade typ dubbelklicka där. Det var inte bra. Something's being transmitted to Night Springs. It's the strangest thing. It's quite elusive. Almost as if it wasn't properly there. I don't know how to describe it. So, what was the signal like? I wish I knew. He appeared before I had a good fix on it. He was very pleasant when I was working, but when I isolated the signal, he suddenly forced me out of the control booth. He said it was none of my business. He seemed to change. Somehow he was very smooth and charming before that, but suddenly he became... Get to the... jaha. Jag förmodar att jag måste springa utomhus igen. Eller? Jag tror det var... Eller? Ja, jag skiter i vad det kostar. Det här är fan ett kaos. Ja, såklart man måste ut. Jag vill in här, kom igen, det finns... Jag måste fylla på. Hopp, de måste finnas här. Åh, vad fan, det är manuskript. Ja, lika bra att kolla den. The pressure of success got to me. My wife Alice was the sole thing in my life that anchored me. Suddenly it wasn't enough. Okej, jag alltid behöver veta hans fru Alice. Så Emma Bitchen kände han inte egentligen. Han hade bara kunnat satt på henne, jag fattar inte varför. Men han hade chansen, nu är det för sent. Hon är ju slaktad eller demon för länge sedan, så det... Det är ju värdelöst. Så, nu ska vi fortsätta framåt hit. Står det här? Visitor parking, okej. This must be your car. Det här är hennes bil, hur länge har hon stått här egentligen? Vad fan är det där? Vilken snuskspindel. Vad fan, vilka äckliga spindlar. Det är månspindlar också. Okej, skit i det här. Spring ifrån dem. Det är bara spindlar. Kom igen. Hur farliga kan de vara? Åh jävlar, de hoppar aslångt. Jag börjar påminna mig om typ den här jävla typ Alien vs Predator där nu. Åh nej, för fan. Men din röka jävla andedräkt alltså, kom igen. Jag måste fan sluta röka, hur fan ska jag kunna fly från den här snuskiga jävlarna annars? Så vi är tillbaka. Ljus. Return to the telescope. Fan, jag såg inte ens ett teleskop. Aha, nu. Jaha, skulle jag tydligen inte... Okej, jag tror jag ska springa. Fix the telescope. Jag ska inte prata med henne utan jag ska fixa skjuten. Eller? Jaha. Jag ska tydligen åka in i teleskopet. Här borde man ju fan ha gömt sig. Från klockrent. Install. Hmm.
only a few. I'll just run a quick diagnostic on it. Yes, it's in perfect order. All right, we're good to go. Let's take a look at the skies. Pick up flashbang. Det var fan nice. Och nu kommer cutscene. Nej, nej, säg inte jag måste fixa det också. Vad fan. Ja, jag slår dem att det var de där äckliga jävla dark idiots. Det är lugnt, det är jag som går på de snuskiga som... Och såklart så är strömmen förstörd också. Nu hoppas jag i alla fall att man kan ta den nya skiten här borta. Eller? Släpp in mig här, kom igen, släpp in mig här. Jag vet inte om det... om jag kom på att det kan ju vara här också. Är det här utanför eller vad fan är det någonstans? Nej, det är skönt att veta att det där spelar någon roll, för det är ju så jävla lättande. Här finns ju massor med skit. Carbine rifle ammo. Jag har inte fått den här är så jävla bra, den här carbinen. Vad har jag mer? Jag har ju slut på allting, alltså. Klart måste den ligga längst bort. Vilken tar vi? Nej, vi tar bara den här längst bort. Jag kan inte bestämma mig. Down the hill we go. Och så kommer säkert de där jävlarna igen. Kan jag gå ner här? Ja, och bryt inte benen, kom igen. Det blir fortfarande mer light. Fan ska jag gärna inte ha mer light. Det här är inte kul. Dö! Dö! Okej, jag har ingen mer light nu, men det här kommer gå åt helvete kommer jag. Page. I've carried a flashlight and a gun for so long that I feel naked without either. It's all too often that I need them. Jag lyssnar bara på det första, för jag det är så jävla mycket. Ska sitta och lyssna på hela det där, då får man inte spela någonting. Ja. Här är den andra. That's nice. It's pretty nice. Ah, förvånad jag blir. Snuskiga jävla... Okej, jag tror jag springer istället. Känns säkrare på. Av någon anledning känns bara säkrare på att dra iväg. Vidga vyerna, vad som helst. Mot den sista, den absolut sista. Sen ska vi hoppas att den jävla telegrafet inte blir... Telegrafet? Skitsamma. Kom igen, och en page där för fan. Man måste typ ta den, det känns som att... Klantigt att inte göra det. The spiders. Jaha, det var de där. Ja men grattis, jag fan kom också på att det var djävulen själv som hade skickat dem. Och den här. Ja, det är klart de kommer här. Jag har ju ingenting kvar i. Det här kommer gå till helvete, det här kommer gå till helvete. Varför tål man så mycket för? Okej, spring. Spring! Och vad fan var det där? Var det någon form av boll?